Joel, nu har du varit i Örebro ett tag. Vad tycker du? Trivs bättre och bättre. Jag kom in i gänget rätt fort och tiden går fort. Så jag är jätteroligt. Några speciella du hänger med i laget? Egentligen inte, utan jag har väl hängt med alla rätt mycket tycker jag. Så att det är trevligt. Tycker du om Örebro som stad? Det jag har hunnit se finns det väldigt mycket att göra. Bra utbud på restauranger och allt möjligt. Så att det är jättefin stad. Vad tycker du om försäsongen så här långt då? Ni har precis kommit igång. Väldigt tufft. Jag hoppas det lugnar ner sig lite snart när vi går på is och börjar träna. För det har varit väldigt mycket att göra i början. Men det ska vara tufft i början, så att jag tror alla är rätt slitna. Måndag 10 augusti, stort datum. Det är dags för ispremiär och möta fansen för första gången. Hur känns det? Spännande. Det ska bli skitroligt. Jag hoppas att det kommer mycket folk. Och ja, vad ska man säga? Jag ser verkligen fram emot att se fansen. Jag har hört mycket gott om Örebro supporter, så att det ska bli roligt.